Ja, just nu är det ju bistra tider, ovisshet om framtiden och vi känner väl alla att vi behöver tröst och ljus och framtidshopp. Och då är ju kulturen en sån kraft alltså, som ger oss en motbild och ett källa till engagemang och kanske också en möjlighet att förstå vilka vi är och vilken tid vi lever i. Och det är det skönlitteraturen, det är musiken, det är teatern, men det är också bilderna, skulpturerna. Hur fint det här är, alltså konstens rika värld. Och det är därför jag ser fram mot konstvandringen nu. Jag kan säga att jag nästan har längtat efter den. Och det är ju tre saker som jag i första hand ska spana in, va? Och det första är ju att man då ute i de här ateljéerna så får man ju möta Homo Ludens, den lekande människan. Professionella förstås. Men också människor som svingar sig upp mot fantasins rymder med sitt ritstift och sin pensel och sin drejskiva. Det är fantastiskt att möta. Och det är nästan lite protest mot den här andra dimensionen hos oss. Vi som för det mesta är mobilpratare och shoppar och vi går i vår lunk. Vi behöver se den här andra sidan hos oss. För jag tror att det finns hos alla människor en sån där skapande kraft. Så det ska bli kul. Men sen för det andra så är det ju att få prata med de här konstnärerna som ingår i vandringen. Och det är många och de kan väldigt många olika saker. Och jag ser fram emot att få titta på vad de har gjort. Och höra dem berätta hur deras idéer föds alltså. Och mognar och hur de kanske förkastar idéer och så sover de på saken och så får de nya idéer. Och sen hur detta tar gestalt. Det kommer liksom signaler från hjärta och hjärna ut i handen och penseln. Och så gör de någonting som steg för steg mognar och kan bli väldigt spännande. Väldigt vackert eller dramatiskt. Och det där vill jag prata med konstnärer om. Det ska bli riktigt kul alltså. Det är ju en slags skapelseprocess kan man säga. Man ska vara lite högt till från ande till materia. Det icke-materiella, tankarna, drömmarna kommer ner på pappret eller i leran. Och så står jag där framför konstverket. Och då är det ju liksom, då föds du på nytt. För då är det ju min blick som avgör vad det är för någonting. Min tolkning och det raster som jag har med mig när jag står där med alla mina livserfarenheter. Det här är storslaget. Och den tredje saken som jag tycker ska bli så trevligt nu, det är ju att åka genom det bohuslänska landskapet. Från havet till skogarna där inne. Så jag ser hela den resan som en konstnärlig upplevelse. Och kontrasten sjunger. Och ner vid kusten när vi kommer dit för att besöka de konstnärliga, ja, då är strandskåterna och fiskmåsarna. Det är ju en konstnärlig upplevelse i landskapet som är tonsatta. Och så kanske man då sätter sig på en klippa, ser ut över horisont. Tar en liten paus från mobilen och stressen och allt det som pockar på i vardagen. Jag tror vi behöver detta. Så den här konstvandringen, den tror jag vi alla behöver. Och jag ser verkligen fram mot upplevelserna under den här helgen.